3, 2, 1, kör! Fyra, 5, 6, baksving, 7, 8, 9, 10, byt sida. 1, 2, 3, kom igen! 4, hårdare! 5, så ja! 6, 7, 8, 9, hårdare ner! 10, byt sida. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kom igen! 9, 10, byt sida. Hårdare ner nu Christian, kom igen! 2, 3, 4, kom igen! 5, 6, 7, kom igen! 8, 9, kör då! 10, 50 kvar. Där byter vi över. 40 sekunder. 1, 2, 3, 4, hårdare. 5, hårdare ner. 6, 7, 8, 9, 10. Byter vi sida, kom igen. Hårt ner nu. 20 sekunder, hinner du? 1, 2, 3, kom igen! 4, kör då! 6, 7, kom igen! 8, 9, 10, bra break! Repet! Jumpa! Och nu är det full kareta. Ingenting annat, det är bara att dörra. 3, 2, 1, kör! Kom igen! Runda den, jag har bort höger nu! Och kör då! Kom igen, spring! Och så viker du av mot mig. Ner mot mig, där ja. Kom igen då. Trampa på. Kom igen. Spring. Och så går du upp igen. Jajamän. 1 minut kvar. Spring nu då Christian. Driv på vad du har. Kom igen då. Och du 30 sekunder på att ta tillbaka hit igen. Kom igen. Så varvar ner och faller upp här. Kom igen. Och vänster. Break. Lilla däcket. Kom igen. Snabbt. Här ja. 3, 2, 1, kör! Hårt ner, kom igen! Hela tiden nu! Kom igen! Hårt neråt! Hoppa redan! Wom! Kör! Hela tiden nu! Hela tiden! Bam! Kom igen! Höj intensiteten nu då! Kör på! Upp! Och ner! Upp! Bra! Upp!
Kom igen! Kom igen Christian, har vi 1 minut kvar där. 60 sekunder, det är ingenting. Kom igen! Jobba nu, hela vägen, hela vägen! Hela vägen, du slutar inte! Slutar aldrig! Kom igen! Hela tiden nu, hela tiden! Kom igen! Kom igen! Ja! Det är 10 sekunder. Kom igen! Hela tiden! 5, 4, 3, 2, 1, hopp! Mark, kom igen! Ja, kom igen! Bromsspår i huvudet. 3, 2, 1, hopp! Anfalla jävelen nu! Kom igen! Kom igen nu då! Hela tiden! Tempot! Vad försvann tempot? Kom igen! Och så vänder vi, andra hållet. Snabbt nu! Hopp! Igen, hopp! Igen, hopp! Hopp! Kom igen! Hopp! Rak rygg! Där ja! Kom igen nu för fan! Kom igen! Ända vägen fram till det andra däcket! Hopp! Stanna den, bra! Kör då! Kom igen! Flippa! Break!